Radioteatern ger Liftarens guide till galaxen av Douglas Adams. Översättning Thomas Tidholm. Regi Bertil Goldberg. Första delen, Förintelsen. I rollerna hör vi bland andra Anders Malmberg, Peter Hyttner, Lottie Ejebrandt och Helge Skog. Berättare Sven Wolter. Detta är historien om liftarens guide till galaxen. Kanske den märkligaste och i vilket fall mest framgångsrika bok som utkommit på något av de stora förlagen på Lilla Björn. Populärare än Den himmelska husmoderns allt jallo, mer såld än 53 tips för tyngdlösa och mer omdebatterad än Olof Kuljufis trilogi av filosofiska kvartersbomber. När Gud gjorde bort sig, ytterligare några av Guds klavertramp och vem i hela friden är den där Gud egentligen? Och i många av de mera avspända civilisationerna har liftarens guide redan ersatt Encyclopedia Galactica som standardverket när det gäller kunskap och visdom. För även om åtskilligt är utelämnat och mycket är av tvivelaktigt värde, eller åtminstone uppåt vägarna fel, har den i vilket fall två viktiga företräden framför den gamla, snusförnuftiga encyklopedin. För det första är den lite billigare. För det andra kan man läsa orden "ta det lugnt" i stora vänliga bokstäver på omslaget. Om man vill berätta historien om denna bok, tog det bästa sättet vara att berätta historien om några av personligheterna bakom den. En av dem var en människa från planeten Jorden. Men när vår berättelse börjar är han lika okunnig om sitt öde som ett teblad om Ostindiska kompaniets historia. Hans namn är Arthur Dent. Han är en 6 fot lång apättling och nu försöker man visst bygga en motorled genom hans hus. Sluta nu, herr Dent. Vi har ändå ingen chans. Ingen kan ligga i vägen för utvecklingen. Jag är inte med i utvecklingen. Jag anser den var överreklamerad. Ja, men ni förstår väl att ni kan ju inte ligga framför grävmaskinerna i evighet. Kom an bara. Vi får se vem som rostar först. Ja, jag tror att ni kommer att få finna er i det här. Den här motorleden måste byggas och den kommer att byggas. Varför måste den byggas? Vad menar ni med det? Varför? Det är ju en motorled. Sådana måste byggas. Det hör man på namnet. Har ingen tänkt ut något alternativ? Ni kunde till exempel demolera bilarna istället för husen. Jag slår vara om att ingen har tänkt på det. Ni hade alla möjligheter att komma med era förslag inom föreskriven tid. Föreskriven tid? Jag fick inte veta någonting förrän det kom en jobbare och knackade på i förrgår. Jag frågade om han skulle putsa fönster och då säger han att han har kommit för att demolera mitt hus. Ja, och han sa det inte med en gång naturligtvis. Först svabbade han av några rutor och krävde mig på en 100. Och sen sa han det. Du kanske kan lägga ifrån dig megafonen. Du står ju trots allt bara 2 meter ifrån mig, va? Herr Dent, planerna har funnits tillgängliga här på byggnadskontoret i cirkus 9 månader. Jaha. Hur många är det som händelsevis råkar slinka in på byggnadskontoret en kväll? Jag menar, det är ju inte precis ett ställe där man träffas och trivs, va? Ja, det... Och för övrigt är det dessutom lite svårt att upptäcka de här planerna när man väl är där, ja, dessutom. Ja, tydligen så hittade ni dem i alla fall. Jo, jag gjorde det. De fanns ju lyckligtvis utställda. Längst ner i botten.
på en låda i ett dokumentskåp som fanns undanställd i någon sorts före detta toalett. Med en skylt på dörren där det står varning för leoparden. Det är vad jag kallar marknadsför. Herr Dent, ert hus är ju i vilket fall inte något särskilt trevligt hus. Nu är det så att jag råkar faktiskt tycka om det. Herr Dent. Ja? Var det något särskilt eller vad? Har ni överhuvudtaget någon uppfattning om hur stor skadan skulle bli på en av våra maskiner om jag helt enkelt lät den köra rakt över er? Nej, hur stor då? Överhuvudtaget ingen. Som genom en tillfällighet var överhuvudtaget ingen också en mycket exakt beskrivning på hur stor aning apsläktningen Arthur Dent hade om att en av hans närmaste vänner inte var släkting med aporna, utan i själva verket härstammade från en liten planet någonstans i närheten av Betelgeuse. Att Arthur inte på något sätt misstänkt detta säger åtskilligt om den noggrannhet med vilken hans vän gått tillväga för att smälta in i det mänskliga samhället. Vid sin ankomst till jorden för 15 år sedan antog han namnet Ford Prefect, eftersom den minimala rekognosering han utfört hade övertygat honom om att detta namn inte skulle väcka misstankar. Om cirka 3 sekunder kommer han rakt in i vår historia och säger: "Tjena Arthur!" Den äkta apsläktningen kommer att hälsa på liknande sätt. Däremot kommer han, som en följd av några miljoner års utveckling, inte att försöka plocka loppor på honom. Jordmänniskorna är inte stolta över sina anfäder och bjuder dem aldrig hem på middag. Tjena, Arthur! Hej, far! Hej, hur är läget? Jo, det är bra. Du, är du upptagen eller så? Nej. Det är bara den här bulldozern här som jag måste ligga i vägen för. Men annars är det inget speciellt. Ja, finns det någonstans där vi kan snacka lite för oss själva? Ja, visst. Här i leran, hur mysigt som helst. Nej, men jag menar allvar. Ja, det gör faktiskt jag också. Jag måste stanna här. Jag måste försvara mitt hem. Ja, men det ligger en pub där nere. Vi går dit och tar en öl så kan vi snacka lite. Herr Dent, vi väntar. Den här mannen vill riva mitt hus. Ja, men kan han inte klara det själv då? Jo, men det är bara det att jag vill inte att han ska göra det. Arthur, hör på nu. Det här är inget skämt. Jag vill berätta en sak för dig och det kommer att bli det viktigaste någon har sagt till dig i hela ditt liv. Jag måste säga det nu och jag måste säga det på puben där nere. Varför det? Därför att du verkligen kommer att behöva någonting att dricka. Lita på mig nu. Ja, jag ska försöka. Vänta, vi ser det gå. Herr Posse. Hallå, herr Posse. Ja, herr Dent. Har ni tagit ert förnuft i fånga nu? Låt oss för ett ögonblick anta att jag inte har det. Inte? Och att jag tänker ligga för ankar här ända tills ni försvinner härifrån. Ja. Det betyder ju att ni kommer få stå här och hänga hela dagen, eller hur? Ja, det är möjligt. Men bara för att ni har tänkt stå här hela dagen utan att göra någonting så ska inte jag behöva ligga här hela tiden. Nej. Så om vi nu förutsätter att jag är här, då kanske jag skulle kunna smita iväg ner till puben en halvtimme eller så. Vad tror ni om det? Ja, det låter väl vettigt. Bra, ja, men då litar jag på att ni inte kommer att riva mitt hus under tiden som jag är borta. Nej, absolut inte, herr Dent. För allt i världen. Nej, den tanken, den är mig oändligt fjärran. Ford, tror du vi kan lita på honom? Ja, personligen skulle jag lita på honom intill världens ände. Bra. Hur långt är det dit förresten? Ungefär 12 minuter. Kom nu, jag måste få en öl. Encyklopedia Galactica beskriver alkohol som en färglös, flyktig vätska som uppstår vid jäsning av socker. Och den noterar också dess berusningseffekt på vissa kolbaserade livsformer. Liftarens guide berättar också om alkohol. Där kan man läsa att den bästa grogg som existerar är den allgalaktiska gurgelbrännaren. Effekten av denna grogg påminner om hur det känns att få hjärnan krossad av en guldtacka insvept i citronskivor. Guiden kan också berätta på vilka planeter man blandar till de bästa allgalaktiska gurgelbrännarna, vilka priser som gäller och vilka frivilliga organisationer som kan hjälpa en att komma på fötter efteråt. Den man som uppfann denna i sanning omskakande grog lär också ha varit densamme som vid ett senare tillfälle yttrade de klokaste ord som någonsin yttrats, nämligen: drick aldrig mer än 2 allgalaktiska gurgelbrännare om du inte är en 30-tons elefant med galopperande lunginflammation.
Du kommer att få tillfälle att ta ytterligare del av denna mans visdom senare. Hans namn är Zayford Beeblebrox. Hej, du, kan vi få 6 stora öl, men gärna lite snabbt så jorden ska just gå under. Nej, verkligen. Då har vi tur med vädret idag, kan man säga. Det ska min herre se matchen i eftermiddag. Knappast, det blir ändå ingenting. Ja, ni menar att Arsenal inte har någon chans? Nej, det är bara det att jorden ska gå under. Ja, just det, det sa jag. Det kanske är lika bra det för Arsenal. Varsågod min herre, här är 6 stora stark. Ja, sådär, det är jämnt. Tack för det. En tusenlapp. Tack. Min herre, tusen tack! Ja, du har 10 minuter på dig att roa dig för det. Kan du nu tala om för mig, vad är det som tror? Drick på, du har 3 stora glas att hälla i dig. Men varför ska jag dricka 3 stora glas nu? Muskelavslappnande. Du kommer att behöva det. Har jag gjort något fel idag, eller? Har världen alltid varit så här utan att jag har märkt? Jag ska försöka förklara. Arthur, hur länge har vi känt för? 5 år, eller? Nej, vänta, 6 år. Och någonstans upplever jag att den biten känns väldigt meningsfull. Men du, hur skulle du reagera om jag sa att jag inte kommer från Guildford som jag tidigare har sagt, utan från en liten planet i närheten av Betelgeuse? Jag vet inte, va? Varför säger du så där? Trodde jag vänta mig sådana saker från dig, eller? Drick upp ordentligt, för nu ska jorden gå under. Det måste vara torsdag idag. Jag har aldrig klarat av torsdag. Denna speciella torsdag rörde sig någonting mycket tyst genom jonosfären många mil över planetens yta. Men endast 2 personer där nere var medvetna om det. En av de 6000 miljoner människor som däremot hade glömt att höja blicken på sista tiden bar namnet Lady Cynthia Fitzmeltan. Hon befann sig just nu framför Arthurs hus i Cottington. Många av dem som tvingades lyssna till hennes tal skulle säkert ha känt stor tillfredsställelse vid tanken på att hon inom 4 minuter skulle förvandlas till ett litet moln av huvudsakligen väte, ozon och kolmonoxid. Men tyvärr, när ögonblicket väl var inne var de allt för upptagna av att själva upplösas på liknande sätt. Jag har fått i uppdrag och här säger några ord inför påbörjandet av vår nya tjusiga och värdefulla motorled. Och jag tror att jag ska säga på en gång vilken ära jag anser att det ska bli för er alla och få denna härligt asfaltsglänsande motorväg genom er lilla efterblivna by. Jag menar er lilla by i det efterblivna Cuttington. Jag känner på hur stolta ni måste vara vid tanken på att denna bortglömda håla nu ska stiga på nytt född ur smutsen och förvandlas till Cuttington Service Center. En värdefull och tjusig oas för alla törstiga och skitnödiga vägfarare. Håll käften, kärring jävel! Och bara hem! Hur fan kan det gå för oss? Och det är med en alldeles speciell tillfredsställelse som jag tar denna tjusiga och värdefulla champagne och krossar den mot denna värdefulla och tjusiga bulldozers ädla motorhus. Sprit, ni sprit! Vad var det? Jag bryr dig inte om det, de har inte börjat än. Det var ju tur det. Det är nog bara ditt tur som går i bitar. Va? Ja, men det spelar ju ingen roll längre. Det gör det visst det! De river mitt hus! Hallå, sluta! Arthur! Arthur, kom tillbaka! Det är ingen idé! Fan också, nu måste jag springa efter honom också. Bartender, ge mig några påsar jordnötter. Det ska bli. Behåll småpengar. Min herre Alvar. Menar ni verkligen att jorden kommer att gå under i eftermiddag? Ja, just det. Om drygt 1 minut och 35 sekunder. Ja, men finns det ingenting vi kan göra åt saken? Tyvärr ingenting.
Jag menar, man ska inte lägga sig ner och ha en påse över huvudet eller något i den stilen. Gör så att du trivs bara. Ja. Men hjälper det då? Nej, men nu måste jag leta rätt på min vän. Hej. Jaha, i så fall så. Ska det vara något mer innan vi stänger? Era plattfotade barbarer, jag ska stämma kommunen på varenda nicken. Jag ska se till att ni blir hängda och bultade, styckade, piskade, kokta. Och sen ska jag hacka er i små bitar tills ni har fått nog. Glöm det där, Afer, och kom hit. Vi har lite brodis, förstår du, för det är bara 10 sekunder kvar. Sen ska jag göra det en gång till. Och när jag är klar, då ska jag ta alla små bitar. Och jag ska hoppa på dem tills jag får blåsor på fötterna. Eller tills jag kommer på något ännu värre. Och då ska jag... Oj, helvete, är ni där? Afer, kom in snabbt. Oj, helvete, det är en flotta av flygande tefat. Vad tror du, snabbt? Du måste hålla i det här spöet. Vadå, flygande tefat? Vad menar du med det? Precis vad jag säger, det är Bogårdernas byggflotta. Vadå? Bogårdernas byggflotta. Jag hörde att de var på väg för ett par timmar sedan på min Soveta-radio. Åh, jag tror inte jag klarar av mer i den här stilen. Jag tror jag måste gå och läcka mig någonstans. Aldrig! Kanske. Du stannar här. Håll dig bara lugn och håll i det här. Håll i det här! Hundmänniskor, far goda och hör upp. Detta är Prostetnik, vågonhjälp från galaktiska hyperrymdplaneringsrådet. Vi känner utan tvekan att utvecklingsplanerna för de yttre regionerna av vår galax kräver byggande för en ny hypergalaktisk expressled genom ert stjärnsystem. Beklagligtvis är denna planet en av dem som först måste undanröja. Och processen kommer att ta mindre än 2 minuter. Ge mig det om tid och rätt. Tack så mycket! Alla planer och rivningsbeslut har funnits utställda på vår lokala planeringsavdelning på Alfa Centauri under 50 av era lunor, som ni har haft gott om tid på er att inlämna klarmål i fastställd ordning. Och det är definitivt för er att ställa till på om saken nu. Mänsklighet, det är ju bara 4 ljusår i. Ja, jag är ledsen. Men om ni inte har orkat intressera er för den lokala angelägenheten, så är det faktiskt er egen huvudvärk. Aktivera! Eftersom det var första gången som du reste med materieomvandlingsrollen, så har du troligen förlorat en del salt och proteiner. Men det där ölet du hällde i dig, det har troligen dämpat effekterna en aning ändå. Hur känner du dig? Som ett pussel. Liksom bit av mig som försvinner hela tiden. Du, om jag frågar dig var i helvete vi är någonstans, kommer jag ångra mig då?
Vi är i säkerhet. Det var skönt. Vi befinner oss i en skrubb på ett rymdskepp i Vogonernas byggflotta. Jag tror aldrig jag har hört ordet säkerhet användas på det sättet tidigare. Nu ska jag bara leta efter ljusknappen. Hur kom vi hit? Vi lyfter. Så det tyder i mig att vi bara viftade med tummarna och sen kom något grönt och glosökt monster och stack ut huvudet och sa: tjena grabbar, hoppa in bara så får ni åka med till Basingstoke-rondellen. Ja, det kan man faktiskt säga. Tummen är en elektronisk liten sub-eta-manik och rondellen ligger vid Bernards stjärna cirka 6 ljusår härifrån. Annars var det rätt. Och det glosökta monstret då? Det är grönt, helt korrekt. Ja. Okej, okay, nu får jag åka hem. Aldrig mer. Åh, här är knappen. Herregud. Är det så här ett flygande tefat ser ut? Ja, vad trodde du? Ganska slummigt, tycker jag. Ja, men vad hade du väntat dig? Ja, jag vet inte, men mer blanka kontrollpaneler och lampor som blinkar och dataskärmar. I alla fall inte en massa gamla madrasser. Det här är den trassernas sovsal. Jag trodde de hette Vogoner eller något. Ja, det är Vogonerna som bestämmer. Den trasserna jobbar i köket. Det var de som släppte in oss. Jag känner mig lite snurrig, tror jag. Och så titta hit, ska du se. Vad är det där? Liftarens guide till galaxen. Det är en slags elektronisk bok. Och den vet allting som du behöver veta. Det är den här bokens jobb. Omslaget är bra. Ta det lugnt. Det var det mest hjälpsamma och begripliga som någon har sagt till mig på hela dagen. Ja, det är därför den säljer så bra. Här, du. Tryck på den här knappen. Så kommer hela registret upp på skärmen. Och sen kör du fram till V. Så här. Och här har du Vogonernas byggflotta. Tryck in koden där. Och sen kan du läsa artikeln på skärmen. Vogonernas byggflotta. Här är vad du bör göra om du vill ha lift med en vagon. Glöm bort det. Vagonerna är ett av de mest obehagliga släkterna i galaxen. Inte direkt onda, men utrustade med ett uselt humör. Byråkratiska, nitiska, känslokalla. De skulle inte lyfta ett finger för att rädda sina egna mormödrar undan den dreglande donfinken på Tral. Utan att först ha fått en beställningsorder i 3 exemplar som sänds hit och dit, gått på remiss, gått förlorad, återfunnits, underställts allmänheten, komposterats och därefter återvunnits i form av våtservetter. Bästa sättet att få någonting att dricka av en vogon är att sticka 3 fingrar i hans hals. Och bästa sättet att reta honom är att mata den dreglande donfinken på Tral med hans mormor. Han var verkligen en ovanlig bok, måste jag säga. Men du, hur fick vi lift? Ja, det är det som är grejen. Guiden är nämligen lite föråldrad och jag sysslar med fältundersökningar för den nya förbättrade upplagan. Så mitt jobb blir nu att se till att det kommer in en bit om hur vogonerna numera tjänat så mycket pengar på att vara otrevliga att de har råd att anställa den trassel som kockar. Och det är just där som vi har vår kryphål. Men vilka är den trassel? Det är galaxens absolut bästa kockar och drinkblandare och de bryr sig inte om någonting annat. De kommer alltid att hjälpa liftare ombord, dels för att de då gillar sällskap och dels för att reta vogonerna. Ja, ja. Det är precis den sortens upplysningar som man behöver om man är en utfattig liftare som gärna vill se galaxens underverk för mindre än 30 altairiska dollar per dag. Sånt är mitt jobb. Mm-hmm. Kul, va? Kul. Nu blev jag ju fast på jorden lite längre än avsett. Du hade ju tänkt att stanna en vecka och bli kvar i 15 år. Du får. Jag vet inte om... Det här är kanske en dum fråga, va? Men... Vad gör jag här? Ja, men det vet du ju. Jag räddade dig från jorden. Men vad hände med jorden? Ja, den blev desintegrerad. Upplöst. Blev det? Ja, den liksom kokar bort bara. Du...
Alltså jag är faktiskt lite känslig om sånt här. Jo, jag förstår det. Men vad ska jag göra? Häng med mig och försök ha trevligt. Men då måste du ha den här fisken i örat. Va, för något? Den här fisken. Lyssna, det kanske är viktigt. Va? Det är vågonkaptenen som talar genom PA. Men jag förstår inte vågon. Men det behövs inte stoppa in fisken i örat bara. Men så, det är ju bara en liten fisk. Dessa ska jag få ha någonting. Jag upprepar. Detta är er kapten som talar. Så lägg av med vad vi håller på med. Och givet. För det första visar våra instrument att vi har lyftare ombord. Svar igen med skinner er. Vill jag säga att ni är absolut inte välkomna. Jag hoppas att den saken är fullkomligt klar. Själv har jag fått jobba hårt för att uppnå den ställning jag nu har. Och jag blev inte kapten över fotonernas byggflotta för att den skulle förvandlas till transportredskap. Upp en hög med den genererade parasiten. Det enda ni har att hoppas på är att jag läser av min poesi först. För det andra passerar vi snart vallen till hyperrymden inför resan till Barnards stjärna. Och vid ankomsten dit ska vi stanna i dockan för en reparation. Hon kommer att ta ett par timmar. Under den tiden kommer ingen att få lämna skeppet. Jag upprepar, det blir ingen landstigning. Jag har just haft en olycklig kärlekshistoria. Jag kan inte inse varför någon annan skulle få ha något kul. Slut på meddelandet! Du, vad de verkar trevliga, de här vågonerna. Jag önskar verkligen att jag hade en dotter så att jag kunde förbjuda henne att gifta sig med en. Ja, det skulle du inte behöva. De är ungefär lika sexiga som en trafikolycka. Men du, nu måste du förbereda dig och passera vallen till hyperrymden. Och det är faktiskt lika obehagligt som att bli drucken. Vad är det för obehagligt med det? Fråga ett glas vatten. Får? Ja. Vad gör den här fisken i mitt öra? Den översätter allting åt dig. Slå upp Babels fisk i guiden. Vad är det som händer? Vi går in i hyperrymden. Och fly, fly! Jag ska aldrig göra så att jag hinner tagit mig. Babelsfisken är liten och gul och påminner om en igel. Den är förmodligen det knepigaste djuret i universum. Det lever på hjärnvågor på så vis att den suger i sig alla omedvetna frekvenser från folk runt omkring för att med hjälp av dessa och nervsignaler från hjärnans talcentrum forma en telepatisk matris. Hur som helst. Om du stoppar in en sådan liten fisk i örat kan du omedelbart förstå allt som sägs omkring dig på vilket språk som helst. Själva talet dechiffrerar hjärnvågsmatrisen. Nu är det ju ett så bisarrt och osannolikt sammanträffande att någonting så osannolikt användbart skulle kunna uppstå av en slump. Att somliga tänkare har valt att se detta som det slutgiltiga och avgörande beviset för att Gud inte existerar. Diskussionerna förs ungefär som följer. Jag vägrar att bevisa att jag existerar, säger Gud. Eftersom bevisen motsäger tron. Och utan tron är jag ingenting.
Men, säger människan då, i så fall gjorde du bort dig med Babelsfisken. För den bevisar att du existerar. Och alltså gör du inte det. Kvad erat demonstrandum. Åh, jäsiken, säger Gud. Det tänkte jag aldrig på. Och så försvinner han i ett moln av logik. Det här var ett av mina enklare nummer, så var det med den saken, säger människan. Hon fortsätter genast med att bevisa att svart är vitt och omkommer därefter vid första zebrakorsning. De flesta ledande teologer anser att denna diskussion inte är något annat än dödsnack. Vilket dock inte hindrade Olon Kolyufid från att göra sig en mindre förmögenhet genom att låta den utgöra det centrala temat i sin bestseller När Gud trampade i klaveret. Beklagligt nog har Babelsfisken genom att så effektivt undanröja alla språkliga barriärer mellan olika folk och kulturer orsakat fler och blodigare krig än någonting annat i skapelsens historia. Vilken fantastisk bok, va? Ja, du får hjälpa mig med nästa upplaga. Nej, jag vill tillbaka till jorden, tror jag. Eller till någonting som är så likt som möjligt. Jaha, så du ratar 100 biljoner andra spännande världar då? Fick du ihop något bra material om jorden? Ja, jag fick utöka den där artikeln lite grann. Ja, men då vill jag se vad som står i den här upplagan. Ja, okej. Vi ser här. Det här måste ju vara rätt sida. Ja. Ja, men det finns ju inte med. Jo, det gör det. Titta längst ner på skärmen. Under Joppeidi, den trippelbröstade horan på Erotikon 6. Vadå? Det där? Harmlös. Står det inte med? Ett enda ord. Harmlös. Vad i helvete menas med det där? Ja, men det fattar du väl själv. Det finns 100 biljoner stjärnsystem i galaxen och boken har trots allt ett begränsat utrymme. Och så var det förstås ingen som visste så mycket om jorden. Nej, men du rättade väl till det i alla fall? Ja, jag sände en ny artikel till redaktören. Mm. Och han gjorde en del strykningar. Men det är en klar förbättring. Mm-hmm. Vad står det nu då? I stort sett harmlös. I stort sett harmlös? Ja, så blev det. Det är en annan skala allting här ute, du vet. Okej, Ford. Jag hänger med. Jag ska förbanna mig hänga med. Var är vi nu då? Ja, inte långt ifrån Bernards kärna. Det är ett vackert ställe. Dessutom är det ett slags knutpunkt i hyperrymden. Så därifrån kan man komma praktiskt taget vart som helst. Förutsatt alltså att vi kommer så långt. Vad är det där? Ja, om vi har tur så är det bara vågonerna som kommer för att kasta ut oss i rymden. Och om vi har otur då? Ja, om vi har otur så kanske kaptenen får lust att läsa lite av sin poesi för oss först. Vågonpoesi är trots allt bara den tredje värsta i universum. Den näst värsta är den som skrivs av asgoterna på Kria. En gång när deras största poet, Gruntos den väderspände, reciterade sin dikt ode till en liten grön klet som jag hittade i armhålan en midsommaraftons morgon, avled 4 personer i publiken av inre blödningar, och presidenten för mellangalaktiska konst- och dopingsällskapet kunde överleva endast genom att gnaga av sig sitt ena ben. Gruntos blev, berättas det, lite besviken över detta mottagande och skulle just börja en uppläsning av sin 12-band långa episka dikt med älsklingsgnurgel på badkarskanten när hans egen tjocktarm i ett desperat försök att rädda liv och civilisation hoppade rakt upp genom halsen på honom och ströp hans hjärna. Alla tiders värsta poesi gick under samtidigt med sin upphovsman Paul Neil Milne Johnston från Redbridge, samtidigt med utplånandet av planeten jorden. Vid en sådan jämförelse framstår vågonpoesi som förhållandevis behaglig. När vågonkaptenen började läsa hördes följande reaktion från Ford Prefect.
Och från Arthur. Kommer våra hjältar att klara sig med livet ur denna svåra prövning? Kan de överlista faran med sin integritet oanfrätt? Kan de undkomma utan att kompromissa med sin heder och sitt konstnärliga samvete? Lyssna på nästa veckas spännande avsnitt av Liftarens guide till galaxen. Radioteatern gav första delen av Liftarens guide till galaxen av Douglas Adams i översättning av Thomas Tidholm. Musik: Stefan Nilsson, Janne Schaffer, André Ferrari, Ted Walter och Bertil Goldberg. I rollerna: berättaren Sven Wolter, Arthur Dent, Anders Malmberg, Ford Prefect, Peter Hyttner, Prosser, Johan Rabeus, bartendern Peter Harrison, Lady Cynthia Fitzmelton, Lottie Ejebrandt, Vogonen Helge Skog. Musiktekniker var Ove Bergvall.